Du devant Anderson igen. Oj, stark move. Med fel hand. Hamnar i ett pressat läge och lägger den fint i plankan i. Johannes. Siak. Johannes får tillbaka den. Fintar skottet och tänker att hon ska göra en studspassning tillbaka till Siak. Jovanovic till Andersen. Krasnik. Snabba spelvändningar och bollrörelse. Oh, fint. Sonja Vasic, så är det Frankrike som tvingas att ta en timeout. Ja, det här är ett exemplariskt utfört anfallssystem. Man hittar mismatch, men bollen svingas ut och går runt genom alla spelare. Snyggt! Jelena Brooks är det som avslutar där. ...24-18 till Serbien. Dakar betyder väl, jag förstår ni. Det är väl det enda jag kan. Visst är det så? Ja. Vad sa hon däremellan? Okej betyder det. Ja, okej. Okay. Hänger ni med? Ja. Nej, de pratar anfall här, vad man spelar. Man pratar om någonting som heter fem. Jag vet inte om man pratar om att hitta position fem eller om man har ett spel som heter så. Ja, men det är just det där med att hitta någonting anfallsmässigt som fungerar mot Serbiens intensiva och tuffa försvar. Ja, och de har ju varit rena väggen hittills i försvar. Fortsätter att sätta hög press på bollföraren. Valeri Vukosajevic. Får tillbaka bollen, tittar efter Gruda. Som inte har fått något utrymme. Ja, de jobbar ju frenetiskt i Serbien i försvaret. Mjäm med avslut. Ja, tiden går. Vilket försvar. Johan Andersson. Skottet Sonja Vasic. Och så kommer det så där. Det är så man svarar på en timeout. Ja, absolut. Och jag tycker Serbien har verkligen hittat hur man ska använda Yvonne Andersson som är... Hon är snabb, hon är ett hot. Men används som bollfördelare utan att ta för mycket avslut själv. Det är det där också, just det där, den sekvensen i försvaret när Vasic också, när de tvingar ut Miem med bara ett steg. Hon kommer ett steg längre ifrån korgen istället för att de får chans att vika in. Ja, exakt. Och vi pratade en del om det här när Sverige har spelat, att hamna i rätt position innan bollen går inside. Så att göra grovarbetet hela vägen. Och det är det precis hon känner, att när hon är på väg att hitta position så måste hon steppa ett steg längre och hamna längre från korgen, för att Serbien är, som du säger, redan där innan passningen slås. Ja, och då kan du inte göra de moves som du är mest bekväm med. Nu ska vi se. Miem tvingas att ta ett skott där igen som är i tidsnöd. Och just nu så har Frankrike inte riktigt någon lösning till Serbiens tuffa försvar. Yvonne Andersson upp och lägger i. Ja. Helt rätt. Och det gnager nog i bakhuvudet, de där fyra raka EM-finalförlusterna som Frankrike har haft. Bara det inte blir en femte. Den tanken har nog slagit ganska många spelare här. Ja, det tror jag med. Och vi var ju inne på det här med den mentala spärren. Och när man då hamnar i den här situationen igen, man får känslan att man håller på att tappa en final igen. Då blir det ju bara ännu svårare att spela. Men det är lång tid kvar. Det är 11 poängs ledning och det här är ju de två bästa lagen i turneringen. Det kan svänga väldigt snabbt, men det här försvaret, steg fel. Ja, de är så fysiska. Steg fel, ja, det var 24 sekunders. Ja, det var steg fel också, tyckte Serbien. Men, ja, nu gäller det.